HVTV presenteras av Invid. Inte sport. Och One Partner Group. När jag var liten så gillade jag de här Mighty Ducks-filmerna. Så att, ja, det är kanske någon av dem. Det jag sett flest gånger är nog Mighty Ducks 1. Den kanske inte är den bästa jag har sett nu, men jag får väl säga den nu då. Youngblood. Det skulle jag säga är Mighty Ducks, för de har alltid kollat på med min äldre broder när jag var yngre. Vad heter han nu? Dean Youngblood. Min pappa visade den för mig när jag var liten. Jag tror jag såg den när jag var 10 bast. Det var lite i den vevan också som jag fastnade för hockey. Så. Mighty Ducks. Det är även en klassfilm bara. Den är riktigt bra. Oj, det var länge sedan. Miracle on Ice finns, va? Den är mäktig faktiskt. Ja. Hävel slagskott. Skulle jag säga. Ingen större motivering, jag kommer inte på så många. Men slagskott har man ju sett några gånger på bussen när man var yngre. Ja. Finns inte så många, men jag säger väl Youngblood. Bara ta sen jag såg det, men jag fann att den var helt okej. Eller den är helt okej, den är bra. Absolut. Måste säga Miracle on Ice. Slagskott. Miracles. Det som inte handlar om hockey. Jag vet inte. Jag har inte sett en enda film som handlar om hockey, tror jag. Har du inte? Nej, jag tror inte. Det jag säger inte så är för att vara kreddig. Kan du ge mig något förslag? Youngblood, Slapshot. Jag vet det är någon så här att man kan köra The V liksom. Vilka filmer är det? Mighty Ducks. Den tror jag. Det måste säga den då. Det är nog den enda jag har sett.